Gör de sånt där. Åh, tjena, hej. Oh. Första rundan utomhus på tå faktiskt. Oh. Jag är lite förkyld, men det var så kallt så man får liksom springa på såna här löpband eller löpande band eller vad heter det. Istället, men det är lite som att titta på TV-1000 efter midnatt istället för att regna svårt så att säga. Ah, superskönt idag alltså. Nu kommer det nog lite sånt här vitt mögel från lite mer regn nästan. Asper, jag ska precis 6 kilometer idag, Asper. Jävlar vilken fart alltså. Högsta lägsta tempo avsevärt menar jag. Jättekul här. Alltså det är så skönt. Det är så skönt. Alltså egentligen skulle alla som säger nej, det där är ingen lattjo. De skulle egentligen prova på det här för att det är grymt skönt alltså. Och speciellt nu idag och imorgon ska det bli så bra löpväder. Så att det här är bara skönt det som kommer. Det är klart, har man briller som jag så ser det som att springa ett akvarium. Men det är smällan man får ta. Jag är lite tagen faktiskt. Ja, det är skönt i alla fall. Okej, ha det bra. Hej.